Snart är det val och just nu i riksdagen så finns det bara ett vettigt parti och det är Sverigedemokraterna. De är de enda som vill stoppa islamiseringen och resten av alla partier, de är rent utav onda och vill få en islamisering till i Sverige som redan har börjat i all fart som kan ha skett. Fortsätter det så här så kommer vi i framtiden inte vara Sverige kommer bli ett nytt Iran, om jag säger så, med sharia-lagar och så vidare. Jag var helt säker. Jag är inte hjärntvättad av politiskt korrekt media som många i Sverige är. Men fler vaknar upp och förstår att de är lugnare. De stora medierna, ni vet vilka det är. Och de säger ju att man är rasist om man röstar på Sverigedemokraterna. Men det är en lögn. För att om man vill stoppa en islamisering och som vissa vill ha en hårdare liksom hårdare straff mot kriminella etc. Man är inte rasist på grund av det. Jag vet inte vad det var, för något halvår sedan eller någonting så gjorde jag en video om det, att jag ska rösta på SD. Och det var Jesus som sa till mig i en dröm att jag skulle göra det. Jag fick en dröm när han talade om till mig att jag skulle åka till Nordstan i Göteborg och gå runt sprida ordet i flera timmar i sträck till folk, till så många som jag kunde, bara gå runt och säga Jesus är Gud eller dela ut skrifter till vissa som ville ha. Och i drömmen, när jag nästan var klar, så stod det några tjejer där med blommor som representerade SD-loggan. Jag var lite fundersam innan vad Jesus tyckte om SD. Men här fick jag ett svar. Jag gick fram till tjejerna och frågade dem, kan jag ta en blomma? Och de sa, självklart, ta en. Jag tog en blomma och jag var klar med att sprida ordet. Så att jag gick emot tåget och höll i blomman. Så att folk såg att jag höll i den och jag var stolt. Jag var liksom inte, jag visade upp att jag stod upp för dem. Och sen har jag fått andra drömmar om SD senare. Jag vet att Jesus vill att jag ska rösta på dem i detta val. Jag har fått två drömmar, tror jag, om AFS, det nya partiet, Alternativ för Sverige. Vi har bett om till Jesus om vad han tycker om det partiet. Det är som SD fast lite hårdare, kan man säga. De vill bland annat skicka hem folk som har lurat till sig och komma hit, om man säger så, till Sverige. Som inte har några behov, till exempel som åker från land till land som de kan stanna i om de verkligen behöver skyddsbehov, men de åker så långt ända till Sverige bara för att de vill ha det bästa de kan få, för Sverige är ett land som generöst ger bort pengarna vi i Sverige, vi skänker bara bort alla pengarna
hur som helst. Det är helt galet. Och i alla fall, de två drömmarna jag fick om AFS, jag kommer inte ihåg någonting ifrån dem, så jag fick inget riktigt svar ifrån Jesus. Men jag har fått drömmar om SD, att det är det parti som jag ska rösta på. Men efter lite personlig vendetta, eller vad man ska kalla det, dels så kickade de liksom, de plockade bort Kent Ekeroth från SD, som jag ogillar. Jag gjorde en kommentar om det på deras Sverigedemokraternas YouTube-kanal när de hade uppe innan Kent Ekeroth hade blivit bortplockad, så gjorde jag en kommentar: ha kvar honom. Jag blev bannad på både Jesus är Gud och Jimmy Bergman-kanalen, så jag kan inte längre göra en kommentarer där. Och det gjorde mig lite förbannad, för att jag har till och med gjort reklam för SD, både i verkligheten och på YouTube och på Facebook och så vidare. Och sen, den här, nu har det kommit ut en dokumentär som ni säkert känner till, om Socialdemokraternas nazistiska bakgrund. Och SD, det är inte SD, det är Samtiden, den sidan som har gjort den dokumentären. Jag har inte sett den, men den verkar bra. Men jag har sett lite grann utav den, men i vilket fall, jag la en kommentar där och jag märkte att jag har blivit blockad på den sidan också. Jag vet inte varför, för jag har inte skrivit något olämpligt på någon utav sidorna, varken SD:s sida eller Samtidens sida. Så att, och de var ändå kopplingar till SD, så att jag har blivit lite sned. Så jag funderar på att gå över till AFS. AFS, de anledningarna vill jag tala om är för att de vill stoppa islamiseringen. Och det är någonting som måste ske om inte detta land ska få sharia-lagar. Och de vill utvisa folk då som har lurat till sig och komma hit till detta land, eller som inte har skött sig. Och jag vill tala om det att när det gäller folk, det har jag tagit upp tidigare i en video, när det gäller folk som kommer från andra länder som har gjort dumheter förr i tiden men omvänt sig ifrån det, de ska givetvis få stanna. De ska få stanna, för att alla har vi gjort misstag. Jag har gjort misstag, vi alla har gjort misstag på ett eller annat sätt. Men de som lever liksom, som åker medvetet till exempel till andra länder och krigar för islams namn, eller folk som lever i grovt kriminella liv och förstör andras liv här i Sverige, folk som går och våldtar små barn, pedofiler och så vidare från andra länder som kommer hit, lever på våran liksom välfärd, de tycker jag, de ska inte vara kvar. Jag är inte rasist för att jag säger det. Det är bara helt udumt. Jag älskar alla mina medmänniskor. Och det finns så många människor med mörk hudfärg som jag vet är otroligt snälla och omtänksamma människor. Jesus själv är mörkhyad. Så att jag är inte rasist, men jag vet fortfarande inte vad Jesus tycker om AFS. Så jag ber till honom om vägledning, vad han tycker. Och så får jag hoppas att jag får ett svar. Om inte, så antar jag det att det står fast, SD. Guds ord står alltid fast, men nu är det så att Gud sa till mig att
rösta på SD innan AFS kom in i bilden. Så den kan ha förändrats. Så jag kommer ha kvar mina videos där jag rekommenderar folk att rösta på SD i nästa val. För att det är ändå ett bra parti. Bara för att jag är lite personligt irriterad på dem så försöker de stoppa islamiseringen. Och det, där är jag med. Men när det gäller AFS och så vidare. De har inte blockerat mig på deras kommentarsfält. De har inte gjort någonting mot mig, om man säger så. Så att och de är ändå rätt lika SD, så jag kommer nog kanske gå över till AFS, men jag kommer uppdatera er längre fram innan valet om jag röstar på SD eller AFS. Jag vet i alla fall med säkerhet att Jesus har inget emot SD, utan han tycker bara det är bra att man röstar på SD. Och jag vill även säga det att till alla kristna som säger det att nej, men jag ska inte rösta eller någonting sånt. Tänk om. Böner räcker inte för att det här landet ska vända om och bli ett bra, ett perfekt land. Vi måste också agera i politiken. Så är det. Var det inte en bok i Gamla Testamentet, Kungaboken eller vad den heter, jag kommer inte ihåg, som handlar mycket om politik. Jag kan ha fel, jag är inte så insatt i Gamla Testamentet, men i alla fall, jag får se vad jag röstar på. Vad ska du rösta på? Gud välsigne dig.